välkomna till Marres sommardrinkar. Ja. Jajamensan. Jag heter Marre, du heter... Ja, jag heter då Simon. Du heter... Ja, Fredde. Jajamensan. Jag ska bjussa på ett härligt recept från släktgården. Ja. Nämligen död på 10 sekunder. Som ni förstår så har vi inte så många i släkten längre, men... Nej. Ja. Och vad ska du göra på? Ja, jag tänkte någonting som Simons superbomb. Det är bra. Och du då? Ja, jag ska göra en klassiker. Freddes solsting. Ja, men det blir härligt. Gå och sätt dig nu och mysa till er där borta så fixar jag drinken. Ja, det gör jag. Lycka till. Ja, tack. Hej. Hej. Ja. Hej. Ja då, nu ska jag bejassa till det lite här hade jag tänkt. Ja, jag ska göra en liten härlig drink. Jag ska alltså göra död på 10 sekunder. Då tar man lite vatten. Jag må lite så här. Och ska man ha i en lite sån här maskin. Sen är det ju en fantastisk dag att göra drinkar på, måste jag ta och säga. Ja, vi kan ha dem här nere. Ja, alltså så här skruvar man till den. Och så... Någonting sånt. Sådär ja, och så går vi lite hitåt ja. Och så här och så fyller man på med en tredjedel av glaset ungefär. Och så tar man lite härligt. Oj, måste stänga, hålla kall. Måste man ha lite sån här ekologisk citron. Det är alltid härligt att ha i. Och så lägger vi in citrusen. Vad ska vi se, nu letar jag efter vitvinsvinäger, klassiskt. Ett måste när man gör död på 10 sekunder. Självklart, vi har i. Och så, samtidigt som vi har i lite så ska jag ta ner. Här har vi då, ja, nu räcker det kanske. Man ska ta väldigt lite för det är fruktansvärt starkt. Så det är inget jag rekommenderar. Och sen så ska vi ta lite is. Och då ska vi ta... Ja, den har fastnat här lite. Oj, titta, här. Man får vara snabb. Oj, fan. Ja, de rymmer oss med rackarna. Ja, då. Jag tror att vi skiter i den här lilla spaden. Så tror jag att vi... Titta, två fiskar. Ställer vi tillbaka den i frysen. Ja, men... Och nu fyller man på med lite sån här. Och så kan man ta... Lite till sånt här. Jag gillar när det är sting i grejerna. Sen är det bara att smaka. Marre, hur mår du? Oh my god, bra. God eftermiddag gott folk. Jag börjar dags för min drink då. Och jag ska göra en Fredde solsting i form av en mojito. Ja, det är bara börja. Nej. Vart fan är glåsen? Vad långt? Där! Där är glas. Ja, då tar vi ett plastglas. Och så tar vi vatten. I bubben. Jag går i Marres spår här lite, fast hans var ju mycket mer oprofessionell. Jävlar. Så. Och så kör vi så här. Mycket rört, eller vad jag ska säga. Här. Och så tippar vi upp lite här i glaset. Ungefär lite mer än halva så att säga. Och sen så tar vi lite samma spår som Marre. Typiskt. Tar vi lite sån här. Jävlar du. Ja. Nu då till den hemliga ingrediensen. Ingen mojito utan... lag. Så det var... Jag kan min sak.
Ja. Här har vi min mojito. Ska jag ta en liten? Åh, oh, mycket fin har den. De var krispig i tonerna och mjuk i kanterna. God afton Sverige, Simon här. Jag ska börja med att torka bort lite från Fredrik. Han är så jävla stökig jämt. Så, jag ska börja med att ta fram ett nytt glas. All rent, och så ska jag ta fram den här tror jag. Klassisk vitvinsvinäger. Jag börjar med att fylla den till en tredjedel tror jag. Jag kör den här bartender. Och så vill jag ha lite luft i den här, men jag vill inte riktigt ha så mycket som en flaska, så jag tänker bara köra. Ja. Och sen så behöver jag lite terö här. Men det kan du inte ta mycket av ska jag säga, för då dör du på pangen så att säga. Så jag får... Ja, öppna korkar på den här och häll i bästen här så. Ja. Ja. Jag vet inte riktigt hur mycket man, vad som är farligt. Så jag spär ut den lite mer. Ja, fast Marre tog resten av isen, ser jag. Ta lite mer luft i den här. Sådär. Och den sista ingrediensen, lite syren. Det kan vara gott ur. Fy fan. Smaka på den här då. Skål Marre! Skål Fredrik! Ja, det var fin. Skål Fredrik, vi är de ändå som lever. Fy fan vad äckligt. Men du, jag måste ändå fråga dig Fredrik. Ja. När använder man drickan i sociala sammanhang? Är det på fester? Ja, det där lät töntigt. Alltså, du lever nu. Ja, men nej, vi skulle precis avrunda. Gå! Nej, ni ska inte gå. Nej, jag ska på partaj. Jag ska bjuda på. Vi ska ragga. Ni måste hjälpa till med såna här saker. Hej då! Hallå, hallå! Vi ses. Nej, Gud, kom. Hallå, hörni, kom hit!